heter Hanus Johansen. Jeg 31 år, og jeg arbeider i byggedelten til forrige til. Jeg har oppbygget en byggeteknikere i Akia i København. Det lever i 2014. Heimlangsten kommer, han alltid vært større til den forrige. Vi bor i Lutta i Uibo, vi ene badene, og vi hadde etter ved. Her stod i for jeg skulle kjøpe en større Uibo i Danmark, til å flytte hjem. Så passet det så i oppbyggingsning og arbeidet. Her vi følte at tog var rødt å flytte hjem. Alltid det fantastiskt att flytta hem förr. Man tattar på familj och vänner och I allt man kör mer på någon vi för. Och nu har vi så mycket helt jag vill inte checka och koloni har vi i Tórshavnar kommuna som vi så brukar synda och flytta på allt omvälda och se det som nya vi gör. Jag ska lyssna förra vi trimmer att till folket till naturen och utanför ska mätta.